Välkommen till en ny video. Idag så blir det ännu ett litet specialavsnitt. Som ni ser står skördan inomhus. Det lever även om lite grann. Det är en fläkt så att jag hoppas det inte stör allt för mycket. Men den här videon har vi tänkt göra ett tag. Jag har även pratat om den. Men det är så att jag har fått ganska mycket frågor och funderingar om olika saker som är gjort på den här skördan. Så att jag tänkte väl helt enkelt gå igenom lite grejer och även tipsa om lite saker som jag hade valt att sätta på en ny maskin om jag köpte en ny idag. Sen är ju maskin inne nu för en tvätt som ni ser, och den är ju inte gjord utan den ska ju tvättas så att den är ju lite skitig. Men det är även lite roligt. Nu får ni se hur den ser ut efter ungefär 4 500 timmar med vinyl och lampor och sånt där. Så att det blir en liten update på den fronten också. Det är ju då Komatsus fina lokal här i Övik som vi använder. Så att det är ju riktigt lyxigt. Skördan ska in på lite skruvning här i veckan, så det är därför vi har tagit in och tvättat upp den innan. Så att jag kan väl även gå igenom lite vad som ska göras nu på den servicen då. Det är ju sjukt högt i tak. Tacksamt, man kan ju ha kran hur som helst så man inte råkar slå i någonting. Men vi börjar väl här framme vid aggregatet. Flerträdshanteringen är ju en viktig grej som jag pratade om i en video här nyligen när jag satt och högg. Det är ju även någonting som får ta ganska mycket stryk. För de här armarna smäller ju igen då. Och de här fjädrarna ska ju hålla dem i schack. De här fjädrarna, ni ser den här är lite krökt. Jag tror vi har bytt 3 stycken totalt kanske på de här timmarna. Så att det är väl inte allt för farligt. Men sådana där har man alltid i reserv. Och det jag har byggt om på den här är, som ni ser, de här broddarna är ditsvetsade både här och där. Och det är för att original så slår de här armarna in på de här och så knäcker de den här bulten. Nu satt den lite löst, säger jag. Då går den av helt enkelt och då måste man byta de här och så är det ett helskott att få ur bulten som har gått av här nere. Så de här broddarna har varit en riktigt succé. Det har inte hänt någonting egentligen. Så det är ett jäkla tips till er som kör Komatsu och har flerträdsutrustning. Man får ju kolla bara så man sätter dem på lämpligt avstånd. Sen är det även på flerträdshanteringen byggt om så det sitter en strypventil på utgående slang. Så att den stryper helt enkelt flödet. Så man kan ställa då vilket tryck man ska ha. Eller man kan ha rätt tryck och så ställer man så att den inte slår lika hårt. Så att man kan ha en snabb hastighet men inte den här sista smällen. Och det är någonting jag tror att Komatsu bygger om på de flesta. Så att det ska man väl se till så att det blir gjort. Och då sattes den strypningen här bak förut på slangen här. Men vi har valt att sätta den in i aggregatet. För det funkar inte så bra här. Den rör sig hela tiden, den här cylindern. Så att den gjorde helt enkelt så att de här 45-graderna och 90-graderna rallade upp sig. Sjukt irriterande. Vi kan fortsätta här. Såglådan förstärkt. Klassiker. Brukar hända första vintern. I alla fall här uppe i norr. Man dunkar ner i stenar och sånt där man inte ser vad det är. Så att det blir en känslig punkt här. Så det är värt att göra. Samma sak med matavallsskydden här. De är ju förstärkta i 8 mm hardox. De här är faktiskt beställd via Komatsu. Så att frågar man sin säljare så borde de gå att få tag i. Sjukt bra. Annars så kröks de här små originalplåtarna in här. Och så blir slangarna knäckta. Så det här hade jag inte velat vara utan en sekund faktiskt. Vad har vi mer? Jo, vi har den här. Kedja till slangskydd. Också grymt bra. Det gör att tidigare ligger slangskyddet här. Och så har man dragit slangskyddet upp hit. Och då går den av här. Och så hänger det bara. Nu har de här slangskydden suttit på i kanske 2000 timmar. Och det är också tack vare att vi har det här tjockare utanpå här där det är som känsligast. För här ligger det mot såglådan.
Så den här kombinationen, sjukt värt, mycket bra. Vi har även en fundering att göra något liknande uppifrån ner hit. För om man skulle fastna med flerträdsarmarna så är det ju här man är och förstör och sliter sönder. Men det har vi inte gjort än. Vi har väl inte riktigt kommit på hur vi ska göra. Men det kanske vi kommer fixa här framöver. Sen har vi en till grej. Jag vet inte om det syns, men här sitter ju glidplattorna. Det är likadana nere och uppe. Det är alltså en plastklack som utskjutet glider på. Och här på sidorna så är det liksom 4 stycken runda. Det blir ju inte särskilt mycket påfrestning på sidorna. Så att de brukar hålla ganska länge. Men den här nere är ett kritiskt moment. Man får hålla koll på den. Gör man inte det så kan det bli som det har blivit på vårt utskjut en gång. Det vart metall mot metall och då rispar man upp. Så då får man hålla på och slipa ganska mycket. Men det man ska göra då är att den här hållaren original, de hålen sitter ganska långt ner. Så att fast man har en ny sån där plastklack så är metallskyddet bara 2 millimeter nedanför. Så att minsta lilla man har nött på plastklacken så börjar man nöta på metallen. Så att jag har gjort de här hålen ovala så att man kan dra ner skyddet så att det ligger mot utskjutet här inne. Då får man nästan 1 centimeter att nöta på innan det börjar nudda metallklacken. Så det är också ett bra tips. Sen vet jag folk som har satt dubbla och de har satt någon platta och förstärkt dem. Så att där finns det lite olika sätt att bygga om. Sen har vi också, tyvärr sitter ju allting till flerträdsutrustningen sitter inne i rotatorn här. Så att man måste ha upp både tryck och retur samt elkabel. Det man hade velat egentligen är att det där paketet sitter inne i aggregatet så att det bara går upp tryck och retur, inte elkabel. För den blir ganska känslig. Men det man kan göra för att det ska bli lite bättre är att byta till en större slang. Så man kan byta till en 1/2 tum istället för en 3/8. Då får elkabeln mycket mer space att glida på här inne. Och då har vi även gjort om här. Originalt sett så sitter det en 90-gradare här på slangen. Men vi har valt att sätta en adapter istället. För annars så knäcks den här 90-gradaren så att det blir liksom en böj sådär. Och då är det omöjligt att få ur kabeln och så nyper den här. Så att när du då tiltar upp och ner så sliter du av kabeln här inne. Så att det här har faktiskt funkat bra. Vi får väl se hur länge det håller, men hittills har det funkat. Sen ser ni långt där uppe i knävecket sitter det centralsmörjningsslangar. Eller nu ser ni inte det för att vi har byggt ett skydd. Men det där skyddet är också någonting jag rekommenderar er att köpa via Komatsu. Så att det där har funkat sjukt bra. Annars så brukar det fara upp pinnar där. Speciellt när man gallrar. Och så knäcker man centralsmörjningsslangarna. Så det där skyddet är grymt bra. Nästan ett måste enligt mig. Sen har vi gjort en till grej. Det är lite långt upp här så att ni får ursäkta att det blir lite konstig vinkel. Men slangarna ligger på en gummibit. Mycket bra. Annars ligger de ju och nöter där. Så den där har vi kapat med så bra passform som möjligt. Den sitter inte fastspänd eller någonting. Utan den hålls kvar med hjälp av slangarna. Så det är också ett tips. Väldigt enkelt att göra. Men det ökar livslängden på slangarna. Sen har vi gummimattan längst upp, flygande mattan där. Alltid många som frågar om den. Men den har vi pratat om ganska många gånger. Men det är helt enkelt för att skydda egentligen, vad ska man säga, alla slangar i knävecket. När man kör på vintern eller på sommaren så får det ner grenar och så fryser och packar där. Så den där hjälper ju till att hålla grenar och is och snö borta. Det är också en grej jag inte skulle vilja vara utan. Men kör man i södra Sverige är det väl inte lika viktigt kanske. Men det skyddar ju även på sommaren. Så det är en ganska enkel grej att sätta dit. Det är egentligen bara kedjor som går igenom tappen och så är de ihop spända där uppe. Här fram är ju egentligen inte ombyggt så mycket utan det är snarare bortplockat eller förstört. Här ska det gå upp 2 stycken sådana stegar man ska hålla sig i. Tyvärr så funkar inte det så bra. Så att det här är väl någonting jag skulle vilja bygga om bättre. För de är ganska bra att ha på vintern när det är halkigt.
Men nu har ju vi satt dit ett handtag där istället, så att det går ju ganska bra. Man måste ju som ha någonting att hålla i när man går upp här, annars blir det väldigt halkigt. Men annars ska man ju hålla i de här. Så att det här är ju någonting jag skulle vilja bygga om, men jag har inte fått det att funka. För som ni ser så är den här inkrökt, den ska ju liksom vara så här. Och det blir ju i gallring och slingor, då fäller man ibland över sig. Och då landar ju träden här och knäcker. Så det här skulle ha varit lite bättre byggt, tycker jag. Det måste gå att få till bättre. Många och även jag brukar ju sätta fast såna här skydd på dem, så att när man fäller ner dem så kan det inte landa is och snö där. Men det håller ändå inte för mig i alla fall, eftersom man fäller sönder de här. Så det här är något jag skulle vilja bygga om bättre. Har någon lyckats med det får ni gärna tipsa i kommentarerna. Sen ser ni ju här, all extra belysning vi har satt dit har ju hållit bra, funkat. Jag tycker de där är riktigt nice. Man får ljuset precis där man vill, som ni ser vinkeln på aggregatet. Egentligen så sitter det ju lampor där uppe där jag pratade om gummilappen som skyddar slangarna. Men där tycker jag man får en väldigt konstig ljusbild. Så att jag föredrar att ha dem där istället. Och det där fästet byggde ju Komatsu Övik, så det var ju riktigt bra. Det är inte svetsat i kran utan det är bara ihoptryckt. Här är väl egentligen inte gjort någonting, men en av de grejerna som ska göras nu när vi ska in och skruva är att svetsa i kranfoten. Det är en spricka där som ska svetsas. Det är ingenting allvarligt utan det är ganska vanligt. Så det är väl därför vi ska in och tvätta rent här nu, så att det inte finns massa barr och skit som kan börja brinna. Så det är en av grejerna vi ska göra. Sen är det en elkabel till släckningsanläggningen som har gått av här nere i midjan. Så den ska fixas. AC-kompressorn har skurit så den ska bytas. Och så ska vi byta lagren i aggregatet till bukvalsen. Har skurit, så de är lite, eller inte skurit, men de är dåliga så den är glapp. Och då har packboxarna börjat småläka. Så att det ska fixas också. Men här bak är det ju inte så mycket. Ni ser vinylen har ju hållit riktigt bra. Det är ju helt otroligt egentligen. Det är ju lite skador här som ni ser. Mesta är ju bara smuts. Tyvärr så hann vi inte tvätta innan den här filmen, men skitsamma, nu får ni se liksom hur det ser ut i verkligheten. Men det är ju egentligen för att när hjulbanden är nya, när broddarna är vassa, då fastnar det en massa stockar som far runt. Så att det har ju hållit förvånansvärt bra. Här bak är det ju faktiskt en grej vi har byggt om. Vi har ju flyttat backkameran. Så den är byggd på en distans så att den kommer utåt, så då ser man draget. Så när man ska koppla kojan så ser man ju vad man gör. Riktigt smidigt. Annars får man ju springa ut och in. Eller så måste man ju ha hjälp av någon. För det kan ju ta ett tag annars. Och så har man ju då fjärrkontrollen för att höja och sänka. Så att egentligen behöver man bara ut en gång och koppla. Samma här. Vinylen har ju hållit bra. Lamporna har ju hållit bra. Gäller ju även lamporna uppe på taket på skördaren. En har gått sönder faktiskt för att någon hade glidit in i ett träd. Så en gren hade tryckt sönder en. Men den är bytt så nu lirar det fint. Samma här, vinylen har ju hållit riktigt bra. Det är väl här nere. Det har släppt lite grann. Här har vi faktiskt fått en jävla smäll. Ni ser att det är buckligt här. Jag tror det fastnade en rotvälta och så backar man utan att se den. Och så tryckte den till lite här. Tråkigt, men det är sånt som händer för vi kör ju faktiskt i skogen. Fälgarna, förvånansvärt bra där också. På skotaren så brukar det ju slita ganska mycket mer. Det blir ju is på vintern och så när det tinar lite så ligger det som en iskaka här och svarvar runt som ett sandpapper. Så att det har ju hållit förvånansvärt bra. Så här ser det ut för ni som undrar också med förvaring. Tyvärr har ju vi den här urea-tanken, eller inte urea men det är ju någon svamphistoria för att spruta stubbar mot rotröta. Så den tanken tar ju upp det mesta, det är den här genomskinliga. Annars har man ju hela det här utrymmet att ha förvaring. Men nu har vi verktyg, det mesta man får med sig. Sen har vi nya kedjor här, oslipade där. Samt lite O-ringar och sånt.
Nu ser det lite skitigt ut här. Det är för att vi har smygtvättat lite, så vi har spolat in massa skit. Sen har man lite förvaring här under, där man får ner lite svärd och sånt. Några extra kedjor. Så det är ganska bra med förvaring, måste jag säga. Sen har vi ju då inne i hytten. Här är ju inte gjort så mycket. Eller ja, höll jag på att säga. Det är gjort ganska mycket. Men det är mest för utseende. Hela inredningen svartlackerad. Och så har vi då knappstoppade taket. Men det jag tänkte visa är den här lilla ombyggnationen. Det här är då styrspaken. Man styr maskin. Så här ser den ut original. Den är helt platt. Men vi har satt dit, borrat hål, satt dit en bult. Så när man då kör så räcker det att man kör så här med lillfingret. Liten grej, men sjukt nice. Man slipper släppa spakarna på samma sätt. Så att det var väl lite grann här inifrån. Annars är det inte gjort så mycket här för att öka produktionen, utan det är ju mest för att trivas. Det var väl lite tips och tricks från det vi har byggt om på maskinen. Och hur den ser ut efter cirka 1,5 år. 4 500 timmar. Inte riktigt 1,5 år, men 1 år och några månader. Så att har ni något tips utöver det här eller funderingar, så är det ju bara skriva eller kommentera. Så får ni ha det så bra tills nästa video. Steel giants answering nature's call, tearing through the woods with might, underneath the moon's soft light. Forest machines hum their song, chainsaws buzzing all night long.